Hej, välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrem igen. Det är fortfarande kapitel 3, men denna gången bråk med samma nämnare. Vi ska prata om i det här, den här genomgången. Om du vill följa med så ser du i sidan 51 till 53. Det ska vi börja. Okej, bråk med samma nämnare. Det betyder att om jag skulle till exempel en tredjedel plus en tredjedel, då har jag samma nämnare. När jag har en nämnare så jag kan bara addera de som är täljarna. Okej? Så har jag två tredjedelar. Okej? Kom ihåg det nu, att när du har två bråk eller tre bråk som har samma nämnare, antingen du adderar den eller subtraherar den. Till exempel 1 subtraherar med en fjärdedel. Frågan är har de samma nämnare? Jo, det har de. Därför att en hel, pratar vi innan, täljaren och nämnaren är lika. Så det här är samma sak som 4 fjärdedelar subtraherar med en fjärdedel. Okay? Så det är, de har samma nämnare. Så det är jätteviktigt att du måste komma ihåg den. Så har vi en, tre fjärdedelar. Okay? Det är inte svårare än så. Men vad händer då om jag har till exempel två subtraherar med tre femtedelar kanske denna gången. Tre femtedelar denna gången. Ja, vad händer då? Som vi har ju sagt, det är ju fortfarande fem där. Men då dubblerar vi det, då är det 10. Därför är det 10 dividerat med 5 är ju 2. Men varför just 5? Därför att vi har 5 här. Vi har delat en hel pizza i 5 delar. Så är vi 3 femtedelar. Är lika med 7 femtedelar. Okej? Så det är den som är viktigast. Ett till exempel kanske 5 sjundedelar minus 3 sjundedelar. Så har vi samma ämnare igen. Då har vi 2 sjundedelar. Så jätteviktigt att vi ska tänka att om det är en hel, så letar du efter bara hur många gånger man har delat en hel pizza. Och sen om det är en hel, då är det samma nämnare och täljare, de är lika. Men om det är två hela, då är det dubbelt så mycket. Tre hela, det är tre gånger så mycket. Okej? Okay? Så, det är inte så mycket att säga åt den här bråk med samma nämnare. Men till nästa när det är olika nämnare, det är lite annorlunda då. Kanske jag har mer att säga där. Men du ska träna ändå så att du får mer kött på benen. Sidan 51 till 53. Så är uppgifterna 30.033 till 30.042 som vi ska titta. Som sagt, jag har skrivit där sidan för facit också. Så att du kan rätta dig. Om du har fastnat där, du kan fråga mig som din lärare. Om det inte är jag som din lärare, du kan fråga någon annan som du känner. Eller din, åtminstone din lärare. Okej, okay? Vi ses till nästa genomgång.